Herregud, vad rädd jag är! Det är så många. Skelett. Bort, där borta. Jädrar. Skelett skrämmer slag på en. Shit, är jag i creeper hell eller? Skelettjäkel. Dö creeper. Dö skelett. Enderman. Bort det. Det är läskigt. Nu smäller det. Det är en till där. Och det är en till där bakom i. Där går jag inte. Det kommer en creeper till. Så vad jag ska göra är att herregud, man spränger sönder. Nu tittar jag nästan på Enderman också. Nu gäller det att vara snabb. Måste stå en creeper precis utanför huset. Har jag något svärd? Spring. Där står en rackare precis här utanför. Är det en creeper ovanpå hönsfarmen? Creeper, kom då. Hallå. Fuck, att man måste göra ett hål i marken också. Och kvalitet sämre. Nej, fan, jävla brand. Jävla flintens stil, alltså. Hej och välkomna till mer freaking Minecraft. Jag är nere i grottan och jag är livrädd. Så man kan komma upp igen om det skulle bli en paniksituation. Fuck. Ser ni det där? I bet you do. Dö. Iron himlen. Vad finns här borta? Inte en creeper, va? Tända lyse. Skelett. Jäkel. Dö. Creeper. Creeper. Här borta då. Ingen creeper. Enderman. Creeper. Dö. Han smäller! Får inte titta på mig. Fuck you, Enderman. Dö. Tänd lyset. Han smäller. Fuck you. Får fixerade, så jag tror att de menar att det är som att torka som ett lamm. Det är så mjukt, alltså. Där har varit en creeper. Vad läskigt. En creeper till. Fy. Holy damn. Vad gör han? Han dansar ballett. Dö. Det var inte så farligt, men det är värre när man inte ser vad som är bakom en. Vad gör jag nu? Flytta på dig! Skelettjäkel! Flytta på dig! Det smäller! Shit. Jag måste upp härifrån. Herregud, vad rädd jag är! Herregud, vad läskigt. Och sen om jag dör måste jag gå ner och hämta grejerna med alla creepers. Vad står här? Två creepers och ett skelett. Jag måste vänta med det. Hej. Vad skelettet kvar. Finns det någonting mer? Vad skrev jag? Tjena. Välkommen tillbaka till mer Minecraft. Och idag har jag väldigt bråttom. Eftersom att just här är ett stort hål i taket. Måste bygga igen det fort. Jag får sätta taklucka senare. Vad gör jag sten för? Det minns inte klokt ut. Förbannat. Shit. Jag vill inte dö nu, alltså. Dö. Döda han först, sen dödar vi den här. Creeper. Boing. Skelett. Jädra vilket hål. Här är ju inte fan. Fan, ta i skelett. Eller zombie eller vad det nu var. Och sen är det dags att göra en lång stege upp. Det står asspännande.